han bugar först mot altaret, mot tron, mot de kungliga, mot monarkin och därefter mot familjen. Vi ser serafimerordens standard skymta bakom prinsen också, just eftersom han är innehavare av serafimerorden, Sveriges främsta orden från 1740-talet. Här ser ni sommarfagert Stockholm. Många kungliga bröllop har ju ägt rum just i juni. Och det är väl ingen slump. Nej, det är då Stockholm är som allra, allra bäst. Det vi alla väntar på nu är såklart bruden som kommer att överlämnas av sin far. Det blir en ceremoni som kommer att bli personlig. Det bär en personlig prägel. Brudparet har naturligtvis varit engagerade i att välja musik och texter. Drottning Margrethe som vi ser i bild nu är faktiskt fadder till prins Carl Philip tillsammans med prinsessan Birgitta och prins Leopold av Bayern. Framliden prins Bertel var också en fadder till brudgummen och de två stod varandra väldigt, väldigt nära. Kungliga Filharmonins musiker som ni ser till vänster i bild som vanligen är verksamma med i konserthuset i Stockholm. Vi skymtar längst ner i bilden Marianne Bernadotte som änka efter kungens farbror Sigvard. Bredvid henne sitter fru Dagmar von Arbin som är barnbarnsbarn till Oscar den andre. Hon var själv brudtärnan när kungens mamma och pappa gifte sig på 30-talet. Och närmar sig den vördnadsbjudande åldern av 100. Nästa år fyller hon 100 år. En förväntansfull brudgum.
Prins Daniel tar prinsessan Leonor i sitt knä. Hon verkar redan lite less på bröllopsceremonin. Det är fantastiskt roligt att hon är med en dag som denna. Bröllop är ett gammalt svenskt ord, brudlopp, som betyder att det är brudens resa till mannens hem. Och i det här fallet så kanske kan passa ganska bra. Sofia Hellqvists resa ifrån Älvdalen till Stockholms slott. Det var lite nervös där. Vi ser att prinsessan Estelle är en av brudtärnorna tillsammans med Anne och Chloe Sommelat, Patrick Sommelats döttrar. Och bakom den går Tiara Larsson som är Sofias guddotter. Nu kan vi skymta brudklänningen för första gången. När Sofia träder in i kyrkan tillsammans med sin pappa. Och vi kan berätta för er att den är designad av Ida Sjöstedt. Musik av Enya, Fader i himlen. Och det är just ett personligt val. Den ska symbolisera deras livsresa. Bugningar mot altaret. Kungen. Familjen.
Texten skriven av Anders Frostenson som var präst Fadern, på Lovön där Drottningholm är beläget. Och den heliga andes namn. Amen. Underbara är dina verk, Herre vår Gud. Underbart har du skapat man och kvinna. Av din kärlek lever vi. Dig vill vi prisa för livet som oupphörligt förnyas. Inför Guds ansikte är vi samlade till vigsel mellan er två, prins Carl Philip och fröken Sofia Hellqvist. Vi är här för att be om Guds välsignelse över er och för att dela er glädje. Äktenskapet är en Guds gåva, instiftad till samhällets bestånd, till människors hjälp och glädje, till inbördes stöd och fördjupad samhörighet i mörka och ljusa dagar. Att leva som man och hustru är att leva i förtroende och kärlek, att ha ansvar för varandra och hemmet, att tillsammans ta emot och fostra sina barn och att troget stå vid varandras sida. Låt oss nu lyssna till Bibelns ord om kärlekens gåva och ansvar. Jesus sade: Skaparen gjorde från början människorna till man och kvinna. Därför skall en man lämna sin far och sin mor för att leva med sin hustru. Och de två skall bli ett. Vad Gud har fogat samman får människan alltså inte skilja åt. Och i första Korintherbrevet i det 13:e kapitlet kan vi läsa: Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp. Den vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den. Allt tror den. Allt hoppas den. Allt uthärdar den. Men nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, och störst av dem är kärleken. Hör också apostelns ord i Romarbrevets 12:e kapitel. Det är stora syster Lina Hellqvist som läser. Er kärlek ska vara uppriktig. Avsky det onda och håll fast vid det goda. Visa varandra tillgivenhet. Överträffa varandra i ömsesidig aktning. Gläd er med dem som gläder sig och gråt med dem som gråter. I höga visan står skrivet: Bär mig som ett sigill vid ditt hjärta, som ett sigill vid din arm. Stark som döden är kärleken. Lidelsen obetvinglig som graven. Dess pilar är flammande eld, en ljungande låga. Mäktiga vatten kan inte släcka kärleken. Läste Sara Hellqvist, lilla syster. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Carl Philip,
Edmund Bertil. Vill du ta Sofia Kristina Hellqvist till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Sofia Kristina Hellqvist. Vill du ta Carl Philip Edmund Bertil till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. O Gud, du som är allting skapare och Herre, välsigna Carl Philip och Sofia i deras äktenskap. Låt dessa ringar för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Genom Jesus Kristus, din son, vår Herre. Amen. Amen. Låt nu denna församling höra era löften. Jag, Carl Philip Edmund Bertil. Jag, Carl Philip Edmund Bertil. Tar dig, Sofia Kristina Hellqvist. Tar dig, Sofia Kristina Hellqvist. Nu till min hustru. Nu till min hustru. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Tills döden skiljer oss åt. Jag, Sofia Kristina Hellqvist. Jag, Sofia Kristina Hellqvist. Tar dig, Carl Philip Edmund Bertil. Tar dig, Carl Philip Edmund Bertil. Nu till min man. Nu till min man. Att dela glädje och sorg med dig. Dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Tills döden skiljer oss åt. Ni har nu ingått äktenskap med varandra. Bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är man och hustru. Må Herren vara med er och leda er i sin sanning nu och alltid. You need when you feel so tired that you can't sleep, stuck in reverse, and the tears come streaming down your face when you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste, could it be worse? Lights will guide you home, ending life.
when you're too in love to let it go. But if you never try, you never know just what you're Låt oss bedja. Helige Herre, himmelske Fader, evige Gud, himmelens och jordens skapare, du som när du skapade allt, skapade människan till man och kvinna. Du gav dem nåd att vara förvaltare över allt skapat efter din kärleks beslut. Och Gud som har förenat man och kvinna och givit dem din välsignelse, se i nåd till dessa som står inför dig och begär att bli välsignade av dig. Hjälp dem att leva i kärlek och fred, i ömsesidig trohet, gemenskap och aktning för varandra. Inneslut dem i din nåd och kraft och låt barnen för dem bli till glädje och hjälp. Och giv dem efter detta livet en evig salig liv.
Be Herrens bön. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder så som vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ont. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och var er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Det har vi kunnat se att ju högre hastigheterna på banan är och ju längre loppen är, desto större betydelse har depån. Det är där påfyllningen sker och eventuella däckbyten. Där är platsen för tillsynen. Men det måste gå undan. Effektiviteten mäts i sekunder, för i princip gäller det ju att inte tappa farten. Ut på banan igen mot målet. Kära Carl Philip och Sofia, jag tänker på ert hem. Nog skulle man kunna likna ett hem vid en depå, och säkert har de flesta av oss upplevt att ibland har vårt hem liknat depån vid en Grand Prix-bana. Snabbast möjliga påfyllning, snabbast möjliga ombyte, för att sedan ge sig iväg till nästa uppgift. Och samtidigt vet vi att vi kan inte hålla på så hela tiden. Vi vet att vårt hem ska vara en depå av ett annat slag. Sofia och Carl Philip, en påfyllningsplats av ett annat slag. Ett hem där ni inte ständigt behöver räkna sekunder och minuter, utan där ni får vara med varandra, varva ner, andas ut all stress och andas in av er trygghet med varandra och av er kärlek till varandra. En depå för påfyllning av energi, men i vila och i närhet, i ett familjeliv som får vara ert eget. Era dagar och veckor kommer att fyllas över bredden av uppdrag utifrån och av era egna ambitioner inifrån. Ni vill ju båda skapa, formgiva. Det kan gälla ting som omger oss eller formande av barns framtid. Ni vill båda göra gott, inte minst för unga människor. Varvtalet ökar lätt då. Men vårt liv är till sist inte en Grand Prix-tävling. Det stora priset har ni redan vunnit i ert ja till varandra. Låt ert liv och ert hem tillsammans också få vara något av ett avspänt playground.
Inte för att livet alltid leker för oss, men för att ni ska kunna fånga in det spontana skratten och det kärleksfulla leendena er emellan och vila ut eller vara med vänner. Då blir ert hem en kraftkälla som hjälper er att orka med allt tryck utifrån och med förnyad energi orka satsa på det som ni brinner för. Athair Ar Neamh, Carl Philip och Sofia, ni gick fram till slottkyrkans altare inneslutna i musik till en gälisk sång som är en bön. Fader i himlen, var med oss, välsigna oss. Athair Ar Neamh Dialin. Slottkyrkan är fylld av välgångsönskningar till er. Ni låter oss, tillsammans med alla som följer gudstjänsten i TV, ni låter oss få dela er glädje. Och vi önskar er allt gott för ert liv tillsammans. Till alla dessa välgångsönskningar kommer Guds välsignelse, som är själva fundamentet för hela denna gudstjänst. Fader i himmelen, välsigna oss. Fortsätt att be den bönen hela ert liv och påminn er om att ert ja till varandra är heligt. Ja, vårt liv är ju Guds heliga och kärleksfulla gåva till oss. Gud välsignar. Gud är godhetens och kärlekens källa. Från Gud utgår engagemang, konstnärlighet, skaparförmåga, glädje, liksom all medmänsklig omsorg. Paulus skrev i ett av sina brev: bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Lag låter tungt, men innebörden är livets mening. Se varandra och ni finner livets mening. Och det har ni i ert sångval låtit översättas till vår tids språk i den engelska texten som sjöngs: fix you. When you try your best but you don't succeed, I will try to fix you. I will try to fix you. Det är att vara beredd att bära en annans börda. Ni är till för varandra också så. Eller som vi snart ska få höra: när du ramlar hjälper jag dig upp igen. Fast än när regnet står som spön i dyn, du kan stå under mitt paraply. Bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Jag tror att ni har velat ha med just de sångerna för att också på så sätt beskriva er kärlek till varandra och vad ni betyder för varandra. Ja, dela er glädje med varandra. Skin med varandra. Lys upp för varandra. Så får ni lysa tillsammans. Det är ju detta ni vill. Vara varandras glädje. Men ni är inte ensamma. Låt också Gud vara er glädje och er trygghet. Ett gudomligt paraply i solsken och regn. I det ligger svaret på ingångsmusikens bön: Fader i himmelen, välsigna oss. Och så får ni bli till välsignelse. Thank you.
Mitt hjärta är alltid där du är. Storm oss i tidningen. Det står så mycket skit i den. Så mycket flis och golv för text. Försvinner nu när ljuset släcks. Jag behöver lugna mig. Nu när mörkret närmar sig. När solen skiner, skiner vi. Jag ska alltid stå bredvid. Se nu hjärtat, jag kan vara din bästa vän. När du ramlar hjälper jag dig upp igen. Fast det regnet står som spön i dyn. Det känns som någon har öppnat skyn. Du kan stå under mitt paraply. Du kan stå under mitt paraply. Ply, ply, ja. Joyful, joyful, Lord, we adore thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee, hail as the sun above. The clouds of sin, sin and sadness drive the dark of doubt away. Giver of immortal gladness, oh, fill us
känner igen musiken. Beethovens nionde symfoni med ombearbetning i denna gospelversion. Samuel Ljungblahd från Umeå har sin bakgrund i Frälsningsarmén. Han som sjönk där tillsammans med kören By Grace. Prinsessan Sofia, det är det hon är nu. Och prins Carl Philip kommer nu att bege sig på en kortege runt Stockholm. Lämna Stockholms slotts inre borgård. Parsen Katarina Randers från Livgardet hjälper till så att brudklänningen kommer ombord ordentligt. Även brudparet också för den delen förstås. Och som vi hörde tidigare, det här är paradkaleschen från ungefär år 1900 som har använts vid familjens bröllop tidigare. Och man rider à la domante, man inte har en kusk utan alltså ryttare på de två vänstra hästarna. Prinsessan Sofias brudklänning var alltså skapad av Ida Sjöstedt. Den är tre toner av vitt och judikerat på helsidan med italiensk sidenorganza och med spetsapplikationer. Vilket diadem hon bär vet vi inte riktigt än. Det är ett nytt i varje fall. Kanske är det en bröllopsgåva till henne från kungen och drottningen. Det ser ut att vara ett briljant diadem med smaragder. Vi lär återkomma till detta senare ikväll. Det här är kortegen. Man lämnar Kungliga slottet nedför Slottsbacken, Skeppsbron, över Norrbro, förbi Riksdagshuset, Gustav Adolfs torg, Operan, Regeringsgatan, det moderna Stockholm kan man säga, Hamngatan, ner till Nybyplan, Hovstallet ligger där, Gamla Musikaliska Akademin, förbi Nationalmuseum, Grand Hotel där många gäster bor, Strömbron, och tillbaka till Kungliga slottet.